Militärt skryt och kalkon stod traditionsenligt på menyn när president Trump firade Thanksgiving med amerikanska trupper utanför Kabul. Enligt Trump gör ny teknologi att USA kommer kunna åsamka fienden lika stor skada fast en betydande del av de 13 000 amerikanska soldaterna ska skickas hem. Fredssamtalen med fienden, det vill säga talibanmilisen, avbröts i september efter ett av alla de bombdåd som gruppen legat bakom. Den här gången med en amerikansk medborgare bland de döda. Men nu har samtalen alltså återupptagits. The Taliban wants to make a deal and we're meeting with them and we're saying it has to be a ceasefire. They didn't want to do a ceasefire but now they do want to do a ceasefire. I believe it probably work out that way. And we'll see what happens, but we've made tremendous progress. Taliban-milisen som nu kontrollerar mer territorium än de någonsin gjort tidigare i Afghanistan har inte kommenterat de återupptagna samtalen eller eventuella framgångar.